Ja, kära vännerna. Ja, Sverige. Ack Sverige. Ja, det är fantastiskt. Det här landet. Ingen annanstans har det varit möjligt att det skulle gå så ända inåt helvete. Som det har gjort med det allmänna medvetandet. I Norrland har vi ett Indien, sa Axel en gång. Ja. Och det var aldrig stenarna, det var aldrig skogen, det var aldrig vattenkraften. Det var alltid människorna. Det var människorna det var frågan om. Mm. Tja. Hade man inte upptäckt det tidigare? Att och en effektiv metod för att verka utan att synas. Ja... Så gjorde man det nog då, alltså. men han var nog inte först på bollen. Det var några år tidigare. Jag tror det var veckan tidigare. Eller kanske lite till. Kanske lite till. Det här är jordens största folkbildningsprojekt grundat på en amerikansk stingoperation. Det här ligger till grund för den koordinerade samverkan som går ut på att motverka den djupa statens existens. Det är piglördag, minsann. En onsdag mitt i veckan. Och piglördagar, ja, då har vi alltid... Ons. Fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt. Ja, det händer ju grejer. Mer grejer än förra veckan, otroligt nog. Vi verkar bli sannspådda. I allting dessutom. Vi måste ha en palantir. en kristallkula som vi tittar i för att kunna räkna ut det här. Ja, Alltså måste det nästan vara för vi har ingen kvantdator som håller på med en massa programmering. Vi har... Även ett mindre procentuellt antal skarpa analytiker att förfoga över. Mm. Sett till omfattningen på befolkningsmängden i det lilla gänget som håller på med det här, och oss. Mm. Så är det ju. Men eh, icke detta för ty, så utgör ni den förändring vi vill se i omvärlden och det kan man säga är inte så dåligt jobbat med hänsyn taget till förutsättningarna i den meningen. Ni ska ha det största av tack för det. Det allra, allra största av tack. Ni ska även ha stort tack för gåvor på Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och som alltid, ni hakar på Telegramtjänsten. Underpoddar som vanligt. Viktigt, viktigt, viktigt nu alltså. Och då inte minst Free People's Movement med de insteg på engelska eller anglosaxiska har jag för mig någon judokunnig herre i Kreml. Användes som begrepp. Jag var i dag igår kanske till och med. Jag vet inte riktigt. Fantastiskt hur som helst och ni ska ha ett jättetack för det. ni gör applåder och visslingar alltså. Ja, men Sverige, ack Sverige. Det håller ju på att bli lite tokigt det här, det måste man ju säga. Mm, det konvergerar grovt nu alltså. Ja, det bara slår in skulle man kunna säga. Som en våg liksom som kommer in utifrån. Vad konstigt. Mm. Det här med Ukraina har en roll i det här. Det kanske någon har missat? Nej, ingen har missat det. Nej, nej, nej. Nej, klimataktivisten Greta Thunberg har inte sagt så mycket i den, eller i den delen, men hon har i alla fall gett sin välsignelse till Tyskland nu för att då skjuta upp eh, de här processerna med att stänga sina sista kärnkraftverk. Och Det är ju lite märkligt kan man tycka. Varför, varför säger hon så när miljörörelsen säger något annat här? Och ja, det verkar ju vara en pekuniär fråga helt enkelt. Det verkar på något vis ha med ekonomi att göra det här på något tokigt vis. Ja, Tyskland sneglar ju på kolkraften där. Mm. Det måste bli någon form av glidning här. så måste välja... Ja, med någon form av politisk trovärdighet känns det som. Jag vet inte, kan det vara så alltså? Jag, jag får det intrycket i alla fall. Och eh, det här är ju mycket märkligt alltså. Och de sista skulle då stängas i slutet av det här året då. Och hon säger, Greta, att förlusterna av deras produktion mitt i Europas energikris skulle leda till mer miljöskadliga alternativ. Personligen tycker jag att det är mycket dåligt det att fokusera på kol när den här kärnkraften redan är på plats. Alltså, men naturligtvis är det en mycket infekterad debatt, sa den 19-åriga Tunberg till tyska public servicebolaget ARD i en intervju som sändes på onsdagen. Den svenska tonåringen har tidigare uttalat sig mot kärnkraft och kallade det extremt farligt, dyrt och tidskrävande. Ja, som sagt, plånboken är ju vad den är och en svenska är ju en svenska. Så är det ju. När EUs lagstiftare skulle rösta i juli förra året för att kategorisera kärnkraft som hållbar uttryckte Tunberg sitt motstånd och sa Ingen mängd lobbyism och greenwashing kommer någonsin att göra det grönt. Vi behöver desperat verklig förnybar energi och inte falska lösningar. Ja, men det är väl gulligt. Så näpet sagt av Greti sen, Lilla Gretchen där, ja. Mm. Ja, det verkar konstigt, alltså. Mm. Det här med pedofrasin. Vi har någon bild på det och någon Jakob Wallenberg eller han heter, den här liraren. det sprattlar. Marionettskapet helt enkelt. Mm. <går> Är det inte otroligt intressant? Vi har en del att prata om helt enkelt. Som vi borde ha pratat om för länge sedan, men jag har inte riktigt varit läge ännu. Några lär sig av läxan med var Kryger. Jag såg inte en förklaring bara. <laughs> Nej, det går inte så. Man får anpassa. Den delen måste man anpassa lite även om man så att säga är skojigt och, och, och ligger i förkant. Sådär så. Och i det här läget så har det ju varit lite röra och vi kommer tillbaka till gasledningar och annat i det här. Men eh, helt plötsligt då så säger röster i krem, då, Det eller noga räknat, i den här killen igen. va? Den där mannen lite ljudkunnig och sådär. Mm. Just det ja. Han ja. Mm. Han med onda ögonen man Så. Ja. Ryssland är redo att återuppta gasleveranserna till Tyskland via det rör i Nord Stream som fortfarande fungerar. Och, och jag vet inte. Var det inte ett i, i, i Nord Stream 1 som fungerade också? Där. Så kapaciteten kanske är halverad eller hur? det nu är egentligen där. Ja. Mm. Jag vet inte faktiskt. Ja, och det här säger alltså Vladimir Putin i ett tal i Moskva enligt nyhetsbyråer idag. Alltså, större delen av kapaciteten i de två Nord Stream-ledningarna på Östersjöns botten är utslagen, säger Dagens Industri. Då större... större delen av kapaciteten i alla fall. Och ja, den här explosionen då nyligen, flera staters myndigheter, däribland Sverige, har dragit slutsatsen att det var sabotage alltså. Och det låter ju våldsamt dramatiskt måste man säga. många misstankar riktas mot Ryssland då och det är väl rätt, så är det ju va. Men, men frågan är, vad är det här för någonting? Vilka är det egentligen? Och det är inte så mycket fråga heller. Mellan skål och vägg alltså. Nej, det är det ju inte. Egentligen. Men Vladimir Putin kallar händelserna internationell terrorism av någon anledning. Och det tror jag man ska minnas den här dagen. Just den här dagen tror jag det är viktigt att minnas det här med terrorism och... Ja, vad det är för någonting. Och jag tror det är jag stana mellan Vladimir Putin och Recep Tayyip Erdogan. De har väl idéer om man, om man stödjer Zelenskyj i Ukraina och... och om man låter då terroristklassade organisationer husera fritt på gatorna. Mm, och då kan man säga, då kanske de har någonting att prata om. Och de verkar ha en gemensam nämnare i den delen. Det verkar vara ett och samma där. Vanligtvis. Och vi tror någonstans att vi har gjort en bild på de här två tillsammans med två andra. Då. Faktiskt. Mm. Och de har något ljus av verkligheten i händerna. De har ett förstoringsglas, det syns lite tydligare optiken blir mer klar, den blir mer uppenbar, alltså när man ser vad det är för någonting det här. Djävulen gömmer sig i detaljerna, de kan inte förstoringsglas så bra kanske. Mm. Inom oss själva är inte sällan, i form av vår egen ovilja att revidera våra känslogrunder och värderingar. Kan det vara så kanske? Mm. Kanske bra att komma ihåg nu så här. Det verkar gå ihop, det verkar ha sagts på många Sätt bara här nu mm. för att skapa många perspektiv, infallsvinklar som går samman till en inflektionspunkt. När man ser in, när man inser. Alltså... Mm. Ja, jag vet inte. Det går faktiskt att förklara fort om man gör så, men frågan är vad det är värt innan dess. att? Man är krattad i tillräcklig omfattning för att det här ska landa på ett sätt som gör att det gror. Så kanske. Och eh, ja, som sagt, många misstan misstankar riktas mot Ryssland och, och det här med internationell terrorism. Och de här går att reparera i Vladimir Putin och att Ryssland under tiden med att man reparerar de här är beredda att leverera fossilgas via det återstående röret i Nord Stream 2. Kanske det här som sägs fungerar i alla fall. Nord Stream 1. så alltså, kanske blir för mycket att säga det i samma artikel. Jag vet inte. Det verkar ju som den redaktionella makten i Dagens Industri på något vis har fått stryka på foten lite grann för något annat. Någonting stort, någonting farligt, någonting hårt som kommer utifrån. Mm. Kan det vara så? kan det nog vara. Mm. Som sagt, det är med vilja eller ovilja eller motvilja, det, det får man faktiskt... Ja. Vågar Berlin acceptera det här och Ja, det är bara en plånboksfråga. Det här också, har man sett ja. Man får vara glad att det inte handlar om tysk romantik kanske, för då hade det kunnat dra ut lite på tiden. Det är ungefär som det svenska modet. Ja, ska vi vänta på det så kommer det ta tid. Ja det gör ju det. Ja, ja, dieseln diesel är snart 30 spänn. Och, ja. Nej, det var inga sjutton så alltså, Nej. Aj, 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 Det blev fel alltså. Det blev fel. Jaha, och eh, vad har vi sagt ska hända i stort? Det var något med EU. I sin nuvarande form av tappning. Det är någonting med NATO. Lite det samma, liksom. Ja, samma reaktion helt enkelt. Ja. Så det blir någon, <laughs> någonting som blir i delar och mindre ja, och någonting som var större. Övergripande statliga organisationer, eller överstatliga organisationer, förlåt. Mm, jag vet inte. Sådär. Nato är ju som alltid på plats för att bevara freden och för att förhindra eskalering och förhindra varje attack mot Nato-allierade länder säger då NATO. Ja, och den Nordatlantiska fördragskongressen alltså, ja, North Atlantic Treaty Organization, alltså, bekräftar att de håller fast vid planerna för sin årliga kärnvapenövning. Och ja, som sagt, verkar ju rätt så praktiskt då att hålla grundstumt i den. Och vad sa han, skulle se som ett svaghetstecken att ställa in det nu, sa Stollenberg. Mm. Eller Stolleprovet kanske, ja. Eller oändligt höga stollerier kanske. Mm. Ja, ja, stolthet är för övrigt en dödssynd, va? Är det inte så? Jag tror det. Var <laughs> det därför han inte fick sluta? För någon skulle kanske komma på det förr eller senare? Jag vet inte faktiskt. Det är konstigt i alla fall. Men man kan ju undra lite grann om det finns ett drag av grym ironi i universum. Man vet ju inte. Ja, och eh, det här skapar alltså rädsla för att eh, det ska uppstå en direkt och katastrofal konf konfrontation mellan Moskva och det västra militärblocket. Detta är rutinmässigt som sker varje år för att hålla vår avskräckande effekt säker. Säker och effektiv, säger då eller, ja, så till reportrar på tisdagen. Övningen är känd som Steadfast Noon. Ja, och kommer att hållas nästa vecka. Ja, det verkar kunna bli dramatiskt nästa vecka. Det är tur vi väntar med regeringsbildningen ett par dagar till då. Skjuter upp den kanske över helgen så där så hinner det... Det verkar på något vis som det ligger i pipen nu att det ska bli lite dramatik. Undrar om det inkluderar något eh, inslag av det här med atomvapen. Mm, för där får man nog skilja på lite på sakerna lite grann så, att, alltså så här. Termobariska vapen överhuvudtaget kan man ju uppnå. Man får, kan ju få rätt så hög sprängeffekt på de här prylarna alltså. Mm. På det viset. Och i, i själva verket kan man väl säga så här. Det finns ju vanliga bomber då som ja, är bättre bang än vad, eller bättre pang, än vad Hiroshima och Nagasaki var. Men det var ju det farliga fallet, va. Ja, by the way, hade man inte kommit på att det fanns eh, kärnkraft som, inte, i, eller som innebar att det inte blev någon sån där restprodukter? Restprodukt Och verkar som det, va? Ja, konstigt i alla fall, faktiskt. Men, men eh, om vi då tar bort den här delen ur, ja, så att säga radioaktivitetsdelen ur den här ekvationen. Mm, hur blir det då egentligen? Ja, hur blir det då? Ja, då är det bara sprängkraft alltså, som gäller. Mm. Men den är ju tråkig, den kan man ju inte bara liksom konstatera. Den, ja, det var inbildning också. det också. Det, det, det är ju mer påtagligt så. Det är inte ett tankefoster på samma sätt alltså. Nej, det är det inte. Mm. Ja, ja, mycket märkligt är det ju i alla fall. Och... Eh, ma, man... Eh, Står inför ett större hot om kärnvapen säger ju Biden nu. Han säger ju en massa olika saker. Men ja, och det är närmast närmaste Armageddon som det har varit sedan Kubakrisen. Eller, Kubakrisen var väl en konstruktion? Var det? det var någonting med eh, grisbukt eller sånt där någonstans i det här. Var det inte så? Ja, och, var det? ingen CIA-chef inblandad och det var ingen sån Allen Dulles-typ alltså med i det där. Ja, fick han spark Ja just det, Precis. Men när han kom, gjorde comeback sen i Warren just i Warren-komminismen. Nej, kommissionen sa det Just det. Warren-kommissionen. Ja. Mm. ja, han fick ju sparken av JFK va. Mm. Och den Warren-kommissionen handlade om... Ja, JFK. Och mordet på något speciellt? Ja, ja. Det är lite... Fan, undrar om känner att tycker det där är pinsamt? Kan jag göra det kanske? <laughs> ja, man vet ju aldrig helt enkelt. Ja... Som sagt... Eh, ja. Rysslands president Vladimir Putin, han har för sin del lovat att hans land kommer att... Ja, använda alla tillgängliga medel som finns för oss för att försvara sitt folk och sitt territorium. Ett uttalande som Washington och dess NATO-allierade uppfattar som ett hot mot att sätta in kärnvapen. Mm. Ja, det verkar vara lite upptrappning här nu. Verkar det inte vara det? Mm. Vi kommer tillbaka till det, just den anledningen att det verkar bli ett, ett väldigt intensivt flöde med den typen av informationsförmedling just nu. Mm. Konstigt det där alltså. Det verkar som att det är någon form av medial opinionsbildningsinsats här nu alltså. För att skärpa fokus. Så att det avser det här med atomvapnet. Mm. Jag ska inte säga vad sa Donald Trump men ändå. Ja, ni förstår själva alltså. Och hur går det med NATO då, tro? Efter den här? Kommer det bli succé? Mm. Ja, då gäller det ju att man nitar på Ryssland ordentligt, alltså, så inte andra andraslagsförmågan eh, ja, liksom, tillåts göra sig gällande, för då blir det katastrof. Då är det ju problem med den här busiga ubåten, alltså. Mm. Lillsnuttan där, som fräser omkring lite under vattnet. Ja. <laughs> Ja, ja, ja. Jag har en röd, röd Ja, jag har en två röd oktober, ja. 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 men det blir ju spännande det här alltså. Vilken succé, vilken suckäs. Ja. Och de här gubbarna på den här filmen där 86 alltså. Den kom från 86. Alltså. Ja. Det där Tom Clancy-boken kom lite tidigare. Det där är lite speciellt. De var märkta Q, de. Redan då. Ja, det verkligen kan ju vara gammalt också en del grejer i världen som man inte, inte visste om alltså. Ja. Nej, det var ju samma veva där när succén där med, med att ge bort kinesisk telekominfrastruktur. Så till, till Ericsson och, och vilket, vilket omedelbara konsekvensen att det här bolaget Huawei kom till alltså. Som mm. verkar haft som sikte på något vis ungefär den fråga som tilldrog sig i ja, kammarrätten till exempel. Mm. Det verkar inte vara så lovande det där för säkerhetspolisen om man ska vara ärlig alltså. Det verkar snudd på oseriöst som man ja främst har verksamheten inriktat mot att skydda enskilda vinstmaximeringsintressen, men det verkar ju helt fel, så då kan det ju inte vara, för det hade ju någon sagt något. Det är kanske därför vi inte har någon regering, kanske därför man har krisråd som <laughs> har möten. Ja, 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 ja. Det kan ju vara så att man måste så att säga Kör det här helt utan under någon period kanske. När man, man har den här övergångsministern nu. För man får inte göra så mycket egentligen. Alltså sen kanske man får då, då ifrån den då. Uh, uh, kanske, ja, uh, höll på att säga sekreta utskottet, men Men uh, krigsdelegation kanske snarare. Uh, kanske det kanske. Man vet ju inte hur långt det här behöver gå. Och uppenbarligen så drillas det lite hit och ditåt med riktningarna helt enkelt. Det, det verkar vara tiden alltså. Nu är det korta. Nu är vi då framme vid fredag då. Ja, som ska fatta beslut och, och ja, det verkar vara mycket som kommer i igång här och upp och, och, och vi ska ta lite, vi byter lite ämne för så ser vi ihop det på slutet igen som vanligt. Alltså. Och det är ju som vanligt då i, i det sammanhanget så måste vi ta gröna trollet igen, den där i Spindelmannen alltså. Ett, ett lurigt uppfinnarmonster alltså som var ondsint och sådär. Och, och, jag vet inte om gröna trollet och, och Ingves, jag tycker ju naturligtvis att han är mer lik Åsa-Nisse alltså. Det tycker jag Jon Elfström alltså, det, det är en inkarnation igen alltså, han går igen. Och eh, Ja, det har seglat upp en konflikt då och det här är det roligaste ämnet av alla på hela jordklotet. och, och Det handlar naturligtvis om monetärmekanik och nu har de här genierna då, de nationalekonomiska genierna, nu har de börjat med sin opinionsbildningsteater då. Och, och då måste man ha två sidor av kulissen, så är det ju naturligtvis. Och men, men tyvärr är det för båda sidorna som att oavsett vilket, vilken teoribildning de säger sig bekänna sig till då. Eller, och, och, eller uttrycker bekänna sig till då. Det, det, ja, nej det spelar ingen stor roll därför att det, verkligheten syns igenom. Det lyser igenom. Inte, det är för jävla liksom. Alla ser trådarna till de här dockorna som sprattlar. Det är ju som löjligt alltså. Ja, det, det är ju liksom så. och och, eh, som sagt en konflikt om amorteringskravet mellan politikerna och cheferna för Finansinspektionen och Riksbanken. Alltså, det är Thedéen och det är Åsa-Nisse, eller gröna trollet då. För han är alltid grönhårig när förtroendet ska ner för de här verksamheterna eller den här teatern då, eller kallar man det för. Och, eh, ja... Eh, den här lilla konflikten då, det, det är ju lite lustigt för det är Finansinspektionen som, har, som formulerar förslagen och har reger men regeringen har sista ordet i det här då. då. Och efter att boräntorna på kort tid rakat i höjden har politikerna över hela spektrat föreslagit lättnader på de olika amorteringskraven för bolån. De vet nämligen inte om att de pengar, alltså det cirkulerande betalningsmedlet i ekonomin består av räntebelastade skulder. Och börjar man amortera, morte, alltså på franska då, då dödar man skulderna, och då minskar penningmängden och då ökar inte, det, eller man kan säga så då minskar den ekonomiska aktiviteten ovillkorligen, för man måste turas om med de här pengarna, så kan man säga. Mm och Ja, se till det sparar resten då, det sparande, vilja och sådana grejer. Mm. Det, det enda som inte förstår det i riksdagen i så fall, det är alltså Björn Söder då, som är påtagligt intervjuad på just det temat av Eder undertecknande. Och jag tror ni har sett den här när Björn inte tror det spelar någon roll hur mycket pengar som cirkulerar. Det här med ekonomisk överhettning och sådana grejer som deras teorier, också, det, det struntar han också. Han struntar liksom i alltihop. Han bara tror inte att det spelar någon roll. Eller att det inte spelar någon roll. Alltså, han tror det. Det är helt betydelselöst alltså. det, det här blir ju lite komiskt. Och för att tydliggöra de här dumheterna då i de här sammanhangen, och han är ju numera chef för utrikesnämnden passande nog. Ja, och då har man kanske någonting med utrikespolitiken att göra. Jag vet inte. Jag vet inte alltså. men så. Ja, och, och, och då är det ju bra att Björn Söder sitter där som ett säkert kort som inte begriper ett skit om fundamenta när det kommer till ekonomin. Men det är ju å andra sidan, gör ju inte så mycket till eller från nu när de gamla riksdagsledamöterna åker ner och krigar för aso bataljonen och så so Weiter. Jaha, och... Eh... Avgående finansmarknadsminister Max Elger, Socialdemokraterna, har gett Finansinspektionen, FI, i uppdrag att utreda förändringar av bolånetak och amorteringskrav för att minska riskerna för högt skuldsatta hushåll. Det, det är alltså inte då, vad man säger så här, det är inte betalningsförmågan alltså, i det här som är... Det är inte likviditetsfråga så, liksom, utan man, man minskar det andra änden. Och, och, och då spelar det ingen roll, liksom, och Om det krymper. Ja, det, hur tänker man här egentligen? Ha, men kostnaden finns ju kvar då. då sådär. Ja. Mm. Men vi minskar på... Och, och då minskar den ekonomiska aktiviteten och för och så vidare. Så det, ja, och, och då ökar betalningsförmågan för räntekostnader. Eller hur fan tänker man här? Det är det inte gulligt? Jo, men det är ju rena skämtet. Men vi kan... sådär. Vi, vi kör på lite här. Och eh, ja, som sagt, senast på fredag ska Finansinspektionen presentera analysen. Inte för att vara sån alltså, men det tycks ju bli en intressant fredag. Frågan är ju om vi inte ska ta ett glas vin och, och köra fredagsmyset väldigt sent. Eh, ja. <hållt> Sitta här och röka cigarr och dricka vin kanske? Mm, det kan ju bli underhållande här på fler håll. Samtidigt har en mycket tveksam majoritet, men samtidigt har en majoritet av riksdagspartierna tidigare sagt att de på olika sätt vill lätta på amorteringskraven, inklusive de fyra partierna som just nu sitter i regeringsförhandlingar. Och, och vän av undrar ju stilla då, hur tänker man här egentligen med eh, den ekonomiska aktiviteten alltså, mm, landet? Mm. Betalnings... Och ränteförsörjningsförmågan alltså. Ja. Hur, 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 hur sitter det ihop liksom? Hur fungerar det? Ja, men man får ju säga så här, de har ju målat och krattat och, och putsat rätt länge nu för att hamna i den här situationen. Det måste man ju också säga alltså. Någon skuldmättnad har vi inte sett röken av än. Men vem vet, den kanske kommer. Den kanske kommer även om jag har hittat på det ordet enligt de flesta. Ja, sådär, men jag vet inte, det har inte sagts på ett tag av den anledningen tror jag. Ja... Jaha, den 29 september uppgav Moderaterna och Sverigedemokraterna för SVT att de vill pausa det första amorteringskravet. Ja, regeln tvingar hushåll att amortera 1 och 2 procent av lånet om året överstiger 50 procent respektive 70 procent av bostadens värde. Och Moderaterna uppgav vid samma tillfälle att man ville då, det vill man då i så fall, att Moderaterna vill i såna fall då pausa det andra så kallade skärpta amorteringskravet som kräver att hushåll vars lån överstiger 4,5 gånger deras bruttoinkomst amorterar 1% av lånet varje år. SD, och KD och L meddelar att de vill gå ännu längre och permanent skrota det förstärkta, förstärkta kravet. Och, och Man kan väl säga så här, sett ur det monetära mekaniska perspektivet så undrar ju vänner av ordning om, om idioterna verkligen på allvar tror att det inte sprider sig hur det här egentligen fungerar och vad det här är för jävla system egentligen. Jo det är klart att så vill man vara en jävla idiot nu, då får man ju välja. Man får väl, visst, det får man ju vara, men man får samtidigt också börja räkna på att konsekvenserna av det ställningstagandet förmodligen ja, kanske inte är lika positiva som de var en gång i tiden då, men man uttrycker det som så. Det gjorde inte så mycket som det gör nu, va? att man sölar och trögar sig med tan tankeförmågan här. Det, det är bara så alltså. Och, eh, Utspelen har fått den ansvariga myndigheten att reagera. I helgen varnar Finansinspektionens generaldirektör, framgångsrike brottsbekämparen Erik Tedén i Ekots lördagsintervju Nöje för folket, för konsekvenserna om kraven skulle luckras upp. Anledningen är att skulle ge hushållen mer pengar kvar i plånboken, något som i sin tur motverkar Riksbankens försök att få ner inflationen alltså. Jaha, det är en alltför snabbt växande mängd betalningsmedel i den produktiva reala delen eller realekonomin av, av ekonomin. Det är det som är problemet alltså och den i sin tur gör att det är så mycket pengar som trängs om att beskriva värdet på varorna i ekonomin. Så de här, den här trängseleffekten bland pengarna gör helt enkelt att priserna går upp av sig själv då på något vis sådär. Vad ja, var det han sa den andra killen förresten? Han, han som hade jobbat i... i han jobbar väl nu, han är vice riksbankschef va? Tror jag. Han som har jobbat i 20 år eller sådär på riksbanken. På 80-talet tror jag det var Det här med Philips-kurvorna och det här med inflation. Så sa han att han hade inte förstått någonting av det här i alla fall. Och, och det var ju jag kom, Ja, jag var ju lite taskig förra gången och sa så, så här. Jag vet inte vad fan han gör på jobbet Idiot nu. Vad är det frågan om här? Ja. Det var ju också lite raljant sådär. Vad fan är det? det är ju ingen... Vad är det här för någonting? Det är ju, det är ju karaktär. Han kan inte vara gröna trollet. Det är bara Marvel fel alltså. Jag har rätt. Ja, så. Mm, <laughs> i alla fall. Jag kan ha rätt ibland i alla fall. Sådär. Och eh, det här är lite lustigt alltså. Och med hjälp av räntehöjningar som är tänkt att dämpa hushållens Efterfrågan alltså, de här pengarna som trängs alltså. Mm. Vänta nu här alltså, vänta, räntehöjningar. Problemet är inte eh, räntekostnader alltså, utan det är själva, det är något bra alltså. Mm. Varför har man inte bara höjt räntan direkt då? Men alltså, hur funkar det där egentligen? Höjer man räntan så går det mer pengar till bankerna, så då sjunker priserna i ekonomin. <laughs> ja, men eller hur? <laughs> Vad kan gå fel med ett sånt resonemang? Det är ju svenskt. Då, då är det bäst att de delar ut hederspriset till alla. Liksom, de bestämde det själva, men om man är engelsman måste man ju hålla på formerna lite grann. Ja, ja, det där är ju lite gulligt nästan alltså. I måndags fick han understöd av riksbankschefen, ja, gröna trollet i alla fall då. Att lätta på amorteringskraven vore en olämplig åtgärd, sa Ingve i sin intervju med Aftonbladet. Man måste ha klart för sig att vi har enormt stora bolån i svensk ekonomi och hela bolånemarknaden utgör en risk för ekonomin. Va? Okej, okay. ja, det vore en djupt olycklig signal till omvärlden att säga att så fort det blev lite dyrare att låna så ska man sluta amortera. Vänta. Ja, vänta, det här är sant alltså. Det får man tänka på så här. Det här med sanning och, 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 och så i det här. Det här handlar ju om att med att ljuga med sanning. Det vill säga att inte berätta allt hela tiden. Det är ju det. Det är ju liksom det mest svenska av allt svenskt alltså. Mm. Det går liksom baklänges. Samma sak med de rättsliga principerna, här med svära under ed och såna edsvuror och sådär. Ja. Det är lite samma sak, så man får tänka på det alltså. Nisse ljuger aldrig. ljuger aldrig på det sättet. Han berättar bara en del av sanningen. Och ibland kan det vara en påfallande liten del. Ibland är det så liten som nu till exempel, att det börjar bli direkt kontraproduktivt för den typen av opinionsbildningseffekter han alltid har strävat efter då. Ja, det, där är vi nu alltså, det kan man mäta på det viset hela tiden. Och, och det här är ju lite komiskt då. Och det vore alltså en djupt olycklig signal till omvärlden att säga att så fort det blev lite dyrare att låna så ska man sluta amortera. Ja, det är en olycklig signal för då kommer folk garanterat börja begripa att det här systemet är nog inte riktigt helt till fullo vad man har försökt förespegla att det är för någonting. Det verkar inte vara så. Nej, här är, liksom kan de, rätt många fler människor i vart fall förstå nu att fan också, och några kommer ju till och med att se att fan, är det inte den där jäveln som svenska riksbankens pris... Till... Ja, det där är väl lite konstigt. Det skulle bli rätt många snabba slutsatser och det är precis som Nisse säger i det här då, eller gröna då. Det vore en djupt olycklig signal till omvärlden att säga så fort det blev lite dyrare att låna, så räntan går upp alltså, priset på pengar, så ska man sluta amortera. Det får man ju nästan säga, så. om det är så, ja, då säger väl det, om det någonting om den långsiktiga hållbarheten i systemet också. Det säger någonting om att eh, det går kanske inte att ha en konstant skuldsättning. Nej, det gör det inte, utan det här räntekravet för med sig någonting. Ett tillväxtkrav, ett skuldtillväxtkrav, en ökande penningmängd alltså. En ökad mängd cirkulerande betalningsmedel som i och för sig inte får med sig någon realekonomisk inflation utan istället skapar deflation i realekonomin. Och den här deflaterar och försvinner in i den finansiella delen av ekonomin, alltså ett inflöde där. Mm. Och då blir det någonting som heter finansiell tillgångsprisinflation, till exempel bostäder och aktier. Nanananana. Vem kunde ha anat? Ingen? Nej, okej. Okay. men då så. Då kör vi. Och ja, vad Finansinspektionen kommer fram till i sin utredning om myndigheten kommer att föreslå någon förändring det är oklart. Det kan man ju säga, det kan man förstå då. Eller om de följer sin generaldirektör 3D och inte förordar några justeringar. SVD har kontaktat de rikspartierna riksdagspartier som sitter i regeringsförhandling för att höra om hur de ställer sig i den här frågan om amorteringskrav. och Av de som återkommer är det inget parti som uttalar någon ny åsikt i frågan. Liberalerna hänvisar till tidigare uttalanden medan Kristdemokraterna skriver att de ber om att få återkomma kring frågorna om amorteringskrav. Det verkar vara en het potatis det där, trots att världskriget står för dörren alltså, och, och, och Armageddon och det här. Potentiellt står vi alltså inför en konflikt mellan politikerna och ansvarig myndighet. Ja, men vi har ju en politiskt oberoende riksbank och politikerna ska inte kunna påverka det här. De ska kunna verka för enskilda vinstmaximeringsintressen i goda ro utan några politiker som har idéer om att de ska ägna sig åt interferenser för att göra någonting annat. Som till exempel att göra saker för det allmännas bästa och sådana här dumma tvivelaktigheter alltså. Det, det är ju självklart att det måste vara så i det här systemet. Man tror man någonting annat då får man skärpa sig faktiskt. För det är, det är utan sarkasm då, ut för nej, det ska ju aldrig vara någon. Politiker ska ju inte ha mer. Det är därför det står att det är politiskt oberoende. Så. Visst, bara det att det ja, det, det, det verkar ju inte för allas bästa. Det tror jag faktiskt de flesta har klart för sig och, och så. Ja, vem kommer då vinnande ur den här striden då? Och ja, Erik, Erik Leijonram, chefsturist på Finansinspektionen, är det, det enkla svaret att det är regeringen som har det sista ordet. Mm. Regeringen trumfar Finansinspektionen i den meningen att den kan bestämma vad som ska gälla, säger Erik Leijonram. Men ansvaret för att driva igenom åtgärder om bolånetak och amorteringskrav är delat, vilket gör frågan om processen mer komplex. Allt började 2014, då fick Finansinspektionen ansvar för den så kallade makrotillsynen. Och Ja, begreppet blev populärt efter den globala finanskrisen och innebar att FI ska analysera, övervaka och vidta åtgärder för att motverka sårbarheter som kan leda till stora negativa konsekvenser för ekonomin. Eh, till exempel en bostadsbubbla eller då, som man lite fint kan också uttrycka det som, eh, finansiell tillgångsprisinflation. Fler pengar beskriver värdet på samma vara, det vill säga lånar man ut mer och mer pengar och trissar upp priserna på budgivningarna på husen eller fastigheterna. Mm, då blir det så där. Och, och det måste vara så. De, var, ska, var annars ska likviditeten komma ifrån? Ja, det kan man fråga sig. Mm, när systemet ser ut som det gör. Mm. Och eh, Finansinspektionen sprang på patrull Pronto där alltså, när den i slutet av 2014 på egen hand ville införa det första amorteringskravet, såg kammarrätten i Göteborg, Jönköping Göte, Gör, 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 var det dessutom, ja precis, det är en gammal klassiker där med faktiskt. Mm. Initiativet att om myndigheten verkligen hade rätt att fatta ett sådant beslut. Kärnan i kritiken var att det som rör förhållandet mellan enskilda som banker och låntagare enligt grundlagen inte kan delegeras till en myndighet utan måste lagstiftas. Alltså, det måste ligga på den lagstiftande makten. och Då kan man ju fråga sig, så där, vad, den här grundlagen, är det liksom någon så här, Vadå, vi har ingen maktdelningsprincip när vi har folksuveränitetsprincip. Alltså. Det innebär alltså att regeringen bestämmer det här då. då. Mm, och de kan ju då... Delegera det där då kanske. Mm. Mm. Det här är konstigt alltså. Tänk vad en sån här äh, krigsdelegation skulle kunna göra. Mm. Ja, om man fick in en sån då, så att säga, då skulle man kunna göra en massa saker i det här. Och fort skulle det gå också. Mm. Så skulle det kunna bli. Ja, ah. faktiskt. Jaha, och eh, amorteringskraven påverkar både enskilda och samhället så mycket att regleringen bör ske genom lag, sa Stefan Holgersson, dåvarande kammarrättspresident i Jönköpings kammarrätt, då till Svenska Dagbladet. Eh, ja, han heter ungefär som polisforskarna. Då. Finansinspektionen tog till sig kritiken och för att komma runt problemen och utformades istället en annan lösning. Riksdagen ändrade lagen som sedan dess kräver att det ska finnas en sund amorteringskultur som motverkar en hög skuldsättning hos hushållen. Och det kan man ju säga sådär att, ja då krävs ju att de blir fattigare och fattigare då implicit. Så är det ju också. Mm. Det, det är ju så. Och Det kan man ju tycka att det borde kanske någon ha tänkt på och protesterat lite mot men ja, som sagt, det är som det är och vi har vad vi har och vi måste laga efter läge. Uppgiften att lägga fram förslag på hur detta ska uppnås delegerades till riksdagen först delegerade riksdagen först till regeringen och re regeringen sedan till Finansinspektionen. Då. Regeringen har bemyndigat att Finansinspektionen att meddela de bestämmelser som behövs för att säkerställa att syftet uppnås. Alltså. Och, och, ja, det vill säga att det finns en sund amorteringskultur, säger Finansinspektionens chefsjurist Erik Leijonran Regeringen måste bestämma sig för vilken makt de vill delegera och sen delegera den. Men, om det är män, och det är ett stort men, Finansinspektionen har bara rätt att komma med förslag. Regeringen inte gillar förslag, kan de sätta stopp för myndighetens planer? Det är en högst ovanlig lösning, men gäller även för andra verktyg som är kopplade till makrotillsynen. Det är en annan ordning än hur det normalt ser ut när en myndighet meddelar föreskrifter och att den måste inhämta regeringens samtycke innan den fattar beslut. Men det beror på att den här typen av åtgärder har långtgående makroekonomiska effekter och påverkar enskildas ekonomi. I det här läget har man bedömt att det är motiverat att Finansinspektionen måste inhämta regeringsmedgivande innan myndigheten fattar beslut. Alltså. Och Det säger Erik Leijon, ramen där. Och, eh... Ja, det delade ansvaret mellan regering och Finansinspektionen har fått kritik från de flera håll. Det mest uppmärksamma kritiken kom från Lord Mervyn King, alltså en Storbritanniens tidigare centralbankschef som för några år sedan utvärderade Riksbankens penningpolitik och såg den svenska lösningen vid fotknällarna och milt uttryckt, han sa även så här då att det finns ingen mekanisk koppling, det här är ingen jävla termostat alltså. De här verktygen fungerar inte. Det finns ingen koppling mellan centralbankens styrverktyg och bankernas lådgivning. Alltså, no, oh, alltså as known as. Då, och uh, skapandet av betalningsmedel alltså. Skapandet av lån. Det finns ingen koppling. Ja, säger Murran King. Mm. I Svenska Dagbladet. Ja, konstigt va? Och vi har skrikit lite om det genom åren faktiskt, kan jag väl säga utan att... Ja. Men, men det här... Regeringen måste bestämma sig för vilken makt de vill delegera och sedan delegera den då, makten. Det går inte att delegera på låtsas, det är oärligt. Det går inte att både ha kakan och äta den, sa Mervyn King i början då av 2016 till Svenska Dagbladet, det är den artikelserie jag pratar om här, det är ett par artiklar. Och till slut genomfördes ändå det första amorteringskravet och i mars 18 infördes alltså, införde alltså Finansinspektionen ytterligare ett amorteringskrav, det andra eh, förstärkta, båda efter godkännande från regeringen efter en kort paus, under pandemin återupplivades amorteringskraven förra hösten. Alltså. Men nu har alltså de flesta partier sagt att antingen vill de pausa eller lätta på kraven, något som de enligt Finansinspektionens chefsjurist alltid står fria att göra och så önskar. I alla fall så länge de iakttar lagens krav på en sund amorteringskultur för att motverka en allt för hög skuldsättning hos hushållen. Och, och det kan man väl säga är, är kanske den mest udda skrivningen som jag har sett i tidningen. Alltså, man måste faktiskt tänka så här, vad är då lagens krav på och vad är då framförallt kanske en sund Amorteringskultur. Vad är det för någonting då? Ja, man kan ju säga så här att det är inte att betala, aldrig betala tillbaka en skuld. För det här systemet är ju inte långsiktigt hållbart. Det är bara frågan om när det rasar. Och varför ska jag förlora på det raset då? Det vill säga att betala av allting innan. Då vore man ju dum i huvudet. Det är ju bara så, bankernas balansräkningar kommer få vidkännas en lättare avbränning i form av havererade skulder. Är det skitsvårt att förstå i ett system som bygger på ett tillväxtkrav? Det här är ju inte liksom jättekomplicerat. Det är ju bara det att man kan inte uttrycka det rakt för då är systemet slut imorgon och det blir lite opraktiskt helt enkelt. Hanteringsmässigt psykosocialt kanske? Jag vet inte. Jaha, och eh, ja, Finansinspektionen har i dagsläget bemyndigande som innebär att vi får meddela föreskrifter om amortering efter enskild kommunikation med regeringen. Detta utifrån att våra förslag kräver regeringsgodkännande. Men det bemyndigar kan regeringen givetvis förändra, säger Erik Nej, om ramen då. Formellt är det inte generaldirektören den som klubbar FIs förslag, utan myndighetens styrelse. Där är förre finansmarknadsministern och nuvarande landshövdingen Sven-Erik Österberg. Han är den där som jag la en jävla massa tid på att förklara hur det här systemet fungerar. Han höll bara färgen. Sen blev han vice ordförande Riksbanksstyrelsen efter det, kan man ju säga sådär, så man kan väl säga att han höll färgen bra i alla fall under många timmar det så. och jag var lite naiv, för han var lite sån sådär typ alltså. Ja... Sådär. Jag gick med, hade gått med Socialdemokraterna för att försöka få stil på det där inifrån. Det var kanske också, det var ungefär lika korkat som att börja berätta om Ivar Kryger och tro att det skulle lösa någonting bara. Mm. Till saken hör att Erik Thedéen den 23, 23 november alltså slutar som generaldirektör vid, för Finansinspektionen. Eh, vid årsskiftet tar han över som ny riksbankschef Jaha, och Vem som blir ny generaldirektör på FI är lite oklart då, och, och därmed även om politikerna får mer gehör hos en ny ledning. Vad är det här för en jävla rappakalja egentligen? Ja, det är gjort för att folk ska förstå någonting mer. Folk ska reflektera mm. ordentligt över det här. Det handlar om reflexiv kontroll faktiskt. Mm. Sådär alltså. Spännande va? Jaha. Och och, eh, som sagt, det här med kärnvapnen är ju för hemskt alltså. Det, det kommer att gå åt helvete med musik alltså. Det kommer inte att bli kärnvapenkrig, det kommer inte att gå åt helvete och det kommer inte ens vara musik. Så. vi kommer att bli glädjemusik så småningom här. Och eh, vi använder gärna lite mer vid analysen här. Hur, hur ser man då att de håller på så här då? Det här fruktansvärda med den här enorma sprängkraften och döden som en befriare och hej och hå. Liksom. Man, man slipper i alla fall ångesten då när man dör då efter smällen. Det kan ju vara något att trösta sig med. Då. Ha, I artikeln då, i Svenska Dagbladet då, står följande att läsa i en artikel. Då. Min vän säger att han tänker stå på balkongen när missilerna kommer. Följer de störta mot marken innan han och staden simultant slukas av undergången. Han har koll på detaljerna. Det tar 30 minuter för en kärnvapenladdning att nå Manhattan från Moskva. 10 om den avfyras från en ubåt. Skadeståndskapaciteten är 100 gånger större än vad Hiroshima innebar. Projektilbanan är så precis att Putin kan välja gatsten på Times Square. Ett scenario Omöjligt att övervinna. Där är vi körda och det ska vi vara glada för. För ingen vill överleva något sådant, säger han när vi äter middag på andra avenyn på lördagskvällen. Ovanstående säger något om hur vår vänskapsneurotiska natur ser ut, alltså skaparen. Men också något om den oöverblickbarhet som världen sakta försöker vänja sig vid har någonting att göra med det där jag nyss har sagt några gånger. På en välgörenhetstillställning hemma hos James Murdoch, son till mediebaronen Rupert, var president Biden öppnare än vanligt. Mm. Apropå Vladimir Putins hot om taktiska kärnvapen i kriget mot Ukraina sa han till gästerna. Jag tror det inte det går att använda ett taktiskt kärnvapen utan att det slutar med Armageddon. Inte sen Kubakrisen 62 har världen stått inför så direkt hot, konstaterar han. Journalister på plats tog anteckningar och kablade uttaland ut uttalandena <kör> över världen. Det går att använda mot Bidens dramatiska citat att allt presidenten gjorde var att cocktailkonversera off the record och överdrifter hör till samtalsgenren. Det här alltså. Under Kubakrisen 62 stod Sovjetunionen och USA öga mot öga. I Ukraina-kriget eh, 2022 är steget till en fullskalig konfrontation mellan stormakterna fler alltså. Ja, det är fler steg då. Mm. Biden är också känd för att uttrycka sig slarvigt och i superlativ, och men inte i samma utsträckning som sin företrädare naturligtvis. Eh, läget framstår det samtidigt som bedrägligt svårtolkat, det mest eh, meriterade militära experterna verkar mest eniga om att det är omvärlden och, och sin egen oförmåga att förmå, eller att förespå Vladimir Putins agerande som är liksom... Ja, det, det är ett problem alltså. Det är alla. Ja, man vet inte riktigt vad han gör. Han, man sitter bara och gissar. Han skjuter... På, ja, han är galen helt enkelt. Det är han alltså. Nycker bara. Infall. Och sen har han tur hela tiden också. Ja, oj oj oj. Sannolikheten att Putin skulle verkställa sitt hot om taktiska kärnvapen och militära mål, eh, det tolkade hotet alltså, ska vi väl säga då, kanske vara lite rättvis i verkligheten också, här. Eh, har enligt experterna alltså tiodubblats i runt en på tio. En siffra som för att handla om kärnvapen framstår som oacceptabelt hög. Alltså. Problemet är att det är svårt att översätta Putins nyckfullhet i procentsatser. Analytikerna funderar på om Putin är galen nog att eh, avfyra taktiska kärnvapen av rent Men Det skulle kosta mer än det skulle smaka menar de. då. Ja, Och som sagt den strategiska militära nyttan och den en, en taktiska militära nyttan med kärnvapen överhuvudtaget. Vad är det för någonting då? Det, vad, är det som inte, vad är det för typ smäll som inte går att åstadkomma med, med ja, ett konventionellt vapen då? Det är radioaktiviteten. Tänk om det inte är som det är med eller exakt med den här radioaktiviteten då? På långa vägar? Det verkar inte vara så liksom i ja, Fukushima och, och, och ja. Det var ju något i Ukraina där ja. Vad var det inte de hade med de där bränslestavarna? Westinghouse? Mm, Ukraina där. Tjernobyl kanske. Ja, vi kommer tillbaka till det i alla fall. Ja, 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 ja. Sådär. Och ja, Det skulle finnas alltså militärt, det finns andra insatser som skulle ge större utdelning, fortsätter argumentationen. Ja, det är ju ingen utdelning alls på det där så att säga, det är ju sprängeffekten bara. Och internationellt skulle Ryssland bli mer isolerat och äventyra relationer med, till Indien och Kina. Jo, jo, tjena, Svenska Dagbladet. Det vet ni ja. Samtidigt trumfade vedergällningen konsekvensstänkt när Ryssland svarade på bombningen av den symboliskt logistiskt viktiga bron mellan Ryssland och, och Krim som Putin själv körde lastbil över när den invigdes 2018. Robotattackerna mot ukrainska städer på morgonen verkar ha nått nått få militära mål. Det skapar bara skräck och dödade civila. Putins enda vinst utöver hämnden var ryggdunkningar från högernationalister som tidigare beskrivit honom som svag. Och det var alltså inga strategiska mål, det var inga, ja, vad ska vi säga, underrättelsecentraler, alltså. Det var inget sånt alls då. Aha. Det var inget sånt. Det var ingen, inga entiteter som pysslade med informationshantering alls noga räknat. Alltså den, den moderna krigföringens stora och avgörande del. Alltså det var inget sånt. Nej, det var bara noja och rabiat psykologisk disposition. Liksom. Det var vad det var. inget annat. Ja, ja. ja som sagt, robotattackerna. Ja, de var, var väldigt dåligt inriktade här och ja, högernationalister, kanske nazister som gillar Vladimir Putin också rent av om man får tolka det här. Och, I Ukraina fruktar man fruktar civila för sina liv och, och, och vad som återstår i, i Putins hämndaktionskedja. Utanför, då, som om lördagskvällar på kinakrogar i New York ställs hypotetiska frågor. Hur, hur skulle USA reagera om Ryssland sätter in taktiska kärnvapen i, i u, Ukraina? Svaret beror till att börja med på hur en rysk attack skulle se ut. E, e, ja, ett så kallat signaleringsscenario där Ryssland testar vapen över Svarta havet. E, en attack, eller kanske över Östersjön. Ja, eller förlåt, det var inte så. Det var inte så han skrev nu va? Jag sa, då var det, ja, så det var det Det var den böcker böckerna här bakom någonstans va? Det var något med dem också. Mm. Fast den djupa staten fanns ju inte i de här. Det är ju det liksom som är, gör det hela. Och det är, det är ungefär på den här nivån det här är. Den finns inte, att garanterat inte där eller? Det är helt säker Det finns inga problem med sånt. Alltså är det länder mot länder. Det är liksom så bara. Mm. Ja, okej okay, alltså. Så är det naturligtvis. Ja. En attack mot militära ukrainska mål i ett annekterat område kanske. En attack mot militärbaser eller myndighetsbyggnader utanför ett annekterat område. En attack mot en ukrainsk stad. Experter tror att USA med hjälp av underrättelseinformation skulle få notis några timmar i förväg. Och På något vis vill man ju inte helt låta bli att öppna för här att det kan finnas infiltration i den ryska reguljära verksamheten också. Det innebär då per definition, då, eller funktionsmässig definition, då, att det existerar någon form av entitet där. Helt enkelt. Det är nog inte en individ bara sådär alltså. Nej, det verkar konstigt. Det måste finnas och kontroll. Annars blir ju den där livsfarlig som dubbelagent. Mm. Så alltså. Man drar inte igång så stora grejer på så lösa bolinerna. Nej, det gör man inte. Nej. man ställer inte till hela, hela landet på krigsfot för... Nej. Nej, det kan inte vara så. Det måste finnas mer infiltration. Så Ja, som sagt. Reaktionen skulle bli omedelbar men konventionell. Det anses otänkbart att USA eller NATO skulle svara med samma mynt. Istället för kärnvapen kan USA välja mellan en rad alternativ. Det skulle kunna handla om attacker mot basen från vilken Rysslands attack avfyrades, om attacker mot ryska mål i annekterade områden, om cyberattacker eller om upprättande av flygförbudszon som Ukraina bett NATO om sedan i februari. Det sista anses riskabelt eftersom det skulle tvinga USA att skjuta ner ryska plan och därmed hamna i direkt konfrontation med Moskva. Men, men ja, det finns i alla fall på kartan. Alltså. På kalla krigetiden både, förutsåg både Ryssland och USA taktiska kärnvapen och hur de skulle kunna komma att användas på slagfältet. Och, och ja, Vad ska man säga? De har ju så jävla problem att skapa sprängkraft. Alltså. De har, det, är liksom, det är den svåra prylen. Jaha, jag, jag vet inte, jag kanske missuppfattar uh, det här på något vis. Alltså. Men jag tror inte det är så alltså. Det tror jag inte faktiskt. Ja. Sedan dess har terrorbalansen rubbats alltså. Det här uh, med mutual assured destruction. Alltså slår den ena så kommer det är en andra slags förmåga. Det kommer tillbaka. Alltså, så. Och det är garanterad ömsesidig uh, förstörelse. Mm. Så Och det är själva terrorbalansen då. Och eh, ja, vad, vad ska man säga att använda det begreppet i de här sammanhangen? Det kanske är ett anslag till att... Va, det här med terrorbalansen, det verkar konstigt det här. Alltså. Så. Och vi måste så att säga traska vidare i sekvenserna också i det här. Ja. Men min vän avslutningsvis, då, min vän bad om ett till glas och fortsatte att prata kärnvapeneskalering med samma sarkasm man kan undra sig när man har krisen på håll alltså. Då är det tack och goodbye och vi slipper i alla fall oroas för dollarkursen. Avslutas den här artikeln i Svenska Dagbladet som har rubriken Putin kan pricka valfri på Times Square. Och det är Malin Ek man som har skrivit den, ska vi väl lägga till kanske. Ja, H&M meddelar jättevarsel. Det har med ekonomi att göra. Mm, det har med dollarkurs att göra alltså, i de här sammanhangen. Och det är faktiskt synd om Karl Johan Persson sådär nu, tycker jag. Kanske inte gör faktiskt, men han hade ju han hade många glada dagar det här med, med att etablera fik inne på Åhléns i Stockholm city där alltså och sånt där. Det mm. var en glada svängen på den tiden. Mm. <laughs> nu är det andra tider. <laughs> ja, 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 ja. nej, men det är ett omfattande varsel som kan beröra alla hm butiker i Sverige, säger Fridtjof Karlsson Brandt. Han är pressekreterare på Handelsanställdas förbund alltså. Jag vet inte om man, man liksom egentligen så behöver säga så mycket mer i den meningen. Men man kan säga att kopplingarna in till Investor är inte, vad ska man säga, det inga ljusår i alla fall. Och sen är det ju det här med barnarbete och, och sådana här grejer som kanske möjligen kan lägga lite moraliskt i fatet hos de som aktivt motverkar djupa staten. Sådär. Och jag vet inte om, om de här H&M till exempel, är inte det lite som Ikea? Den gamle sjöbusen, den tatuerade typen, alltså, han är helt eh, förvissad om att, att om man har då sådana här eh, riktiga logistikkedjor med, med liksom centraler och... och ja, ja, det är liksom i princip egen tull då, nästan. Ja. Det skulle kunna vara så att om man, ja, man kunde ju kanske tänka sig att köra grejer till vapenindustrin då, på, på sidan till exempel. Till exempel, bara, bara en sån sak. Alltså. Kanske finns det andra grejer också, man vet ju inte. Nej, inte så säkert alltså. Ja, det är ju som sagt tråkig historia det där. Eller det är kanske inte så tråkig historia. Kanske det är bra för världen. Mm. För det vi hörde ju häromdagen, eller vi sa, nämnde vi häromdagen då det här med något för, annat förutom, det som var kinesiskt eller? Mm, ja, just det. Mm. Konstigt det där alltså. Och det är väl inte så bra för HM Kina heller va, tror jag? Nej, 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 nej. Ja, det verkar vara jävla otur det där hela tiden alltså. Och eh, det verkar som om nordstjärnan kommer komma på tapeten. Det börjar blinka lite där uppe på himlen. Mm... är vete fan alltså. Det här med insideraffärer. Mm. Jag undrar det alltså. Kan det vara geofensat för sånt alltså? Mm. Kanske har de fått information om att en del bolag har satt det här i system alltså på något vis. Mm. I handeln med egna aktier och sånt där. Mm. Undrar om det finns någon som känner till något om det? Mm. Nej, det kan ju vara vem som helst. Någon som kanske har jobbat i oh, sådär, kanske något. jag vet inte Sådär. Man vet ju aldrig sånt. Sådär. Nej, faktiskt inte. Så kan man säga. Och eh, jo, det här med Kristersson alltså. Vi är i princip eh, helt klara, säger han då. Och eh, från sin upphöjda position som, jag vet inte vad, men eh, nedsänkta kanske då. Eh, att någon ens med någon jävel, alltså som med en halv fungerande hjärna nu, skulle, skulle då eh, inte bara skita höger fan i det där. Alltså, det verkar ju helt otroligt. Vi snackar alltså, å ena sidan då terrorbalans, destruk total destruktion alltså av planeten. Va? Och, och sen har vi då eh, ens före detta ordförande eller företrädare för Adoptionscentrum, alltså barnhandelsfirman nummer ett då alltså. Mm, som ska bilda regering liksom. Mm. Ja, som sagt, det enda man kan vara säker på i det här är att inga svin röstar för införandet av en andra julafton. Alltså, de vill inte sitta med Svarte petter, så det skulle nog kunna tänkas bli uppskjutet då lite grann det här. Det hände ju lite grejer på fredag, var vi överens om. Det var något med Thedéen kanske och, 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 sådär, och, mm, och så där. Mm. Och så var det någonting på måndag där och någon övning och det är eskaleringsdags kanske, jag vet inte. Och det innebär väl då att den, eftersom de ska köra den då så är det väl, ah kan det bli lite anslag utöver vad som har varit. Och då måste man ju ha förberett för vad som kommer. ska Sen då göra det här valet som är tänkt att eh, accentueras. Det är nog tänkt att det ska träda fram ett val här som... Alltså opinionen ska ta ett kliv på något vis. Alltså. Men då måste man ju ha lite morötter å ena sidan och så måste man ha en, en stor och elak nio-svansad katt alltså. Mm. Å andra sidan. Så kan man så bly eh, Sänken i knutarna också på den där. Och, oh, då biter det bättre helt enkelt. Ja, det är fantastiskt alltså. och eh, eh, Världsbilden då bakom det här som Vladimir Putin håller på med då i Ukraina utgår från följande initiala teser. Alltså. Eh, ja. Väst och Amerika håller på att minska, förfalla och splittras internt. Alltså. Den globaliserade världen håller på att bli multipolär och eh, ja, statscivilisationer dyker upp. Och, och konkurrerar om inflytande sfärer i det här. Alltså länder helt plötsligt, inte de här globalistintressena bara. För det mesta kommer den här analysen att förbli sann alltså. Världen har verkligen reagerat på den ukrainska krisen på ett absolut multipolärt sätt, skriver den amerikanska tidningen The New York Times. Och, och som sagt, New York Times, lite udda alltså nu. Och Salzberg har inte varit några bra företrädare för moral och dygdighet. Nej, det har de inte varit alltså. Det här No Attack On Hitler på 30-talet till exempel. Det var inte sådär jättesnyggt kanske. Mm. Det, var, det var rätt många som led då under de här ariseringsprocesserna. Det skete de här människorna höger fan i då. Det var lite udda. Alltså det där med den här religiösa lojaliteten. Det är ju ingenting som... Den, den där lojaliteten är ju någonting som man ska säga lätt retar sig på att man påstår existera när man beter sig på ett diametralt annorlunda sätt. Och det som är ännu mer pinsamt, det är de då som ja, upplever att man blir, de blir sympatiserade med. Av ja, de här som egentligen håller på med helt andra saker. Varbohus kan inte fan anses ha varit några religiösa förespråkare i den meningen. Alltså det gick ju åt en del alltså. Mm. Det där är ju lite udda. Ändå. Hur fan förklarar man det där? Ja, jag vet inte. Ja, som sagt alltså. Sedan starten av den här militära konflikten i Ukraina har det europeiska etablissemanget lidit politiska nederlag och djupa besvikelser i Sverige, Ungern, Italien. Europa har precis börjat känna på kostnaderna för sin naiva energipolitik och västerländska ekonomer är sedan länge då klämda mellan åtgärder som driver på inflationer och beslut som kan utlösa i en lågkonjunktur. Det här är ju liksom, vad ska man säga, ur ett ekonomiskt eller finansiellt analysperspektiv är det ju katastrof naturligtvis. Sådär det. Ja, men det blir så gott det går. Va? De håller på på sin kant, många sådär, men ytterligt få klarar av att ta två andra perspektiv. Ja, eller kanske till och med ett annat perspektiv än sin egen lilla folla då. sådär, mm, det, det är ju lite liksom beklämmande. Men det är ju det som är själva prylen. Det är ju bättre att ha tre. Ja, än hellre fyra. Fast kanske lite mer, mindre djup på dem. För du, man vet ju inte om det där står det där själv verkligen. Bär det där? Ja, det kan man ju fråga sig då. Som sagt. Det är speciellt alltså och kärnkraftsbolaget Westinghouse köps för nära 90 miljarder kronor. Det är ju som ett mönster det här alltså. Westinghouse ligger på Bränslegatan 1 i Västerås och det är de som har då monopolet på all, ja, allt kärnbränsle i Ukraina. Nu oh. fick de efter Tjernobyl ja. Hur var det med den där och allting? Sitter ihop där med radioaktiviteten? Blablabla. Vad gjorde du mer i Tjernobyl, i sarkofagen egentligen förresten? Ja, vad kan det vara? Mm. Ja, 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 ja. Och det här är ju värsta läget nu, för det har ju aldrig varit så gynnsamt för kärnkraften som det är nu. Nej. Och det är ja, ett kärnkraftverk som skulle kunna vara stort som en resväska alltså. Mm. Mm. Det där kanske man ska tänka på lite här nu. Faktiskt. Och eh, ja, det är väl eh, rätt uppenbart vad det här håller på att eh, ta vägen. Alltså Det måste man ju säga. Mm Ja, Sverige som terroristland. Hur fan är det egentligen? Alltså Idag när Vladimir Putin och Recep Tayyip Erdogan träffas i Astana. Hur är det här egentligen? Ja... Frågan kanske blir, möjligen i alla fall, med tiden då lite... mer ja, mera juridiskt betingad, lite kattrakande i den svängen. För det finns några sådana här... Ja, kapitel i där FN-stadgan som är lite udda. Mm, kan nog bli lite kattrakande i den delen. Men så var det ju det här med att Ukraina, vad var det för någonting egentligen här här? Ja, oh. märkligt det här. Mm. Och hur uppstod det här Ukraina och styrningen på det här Ukraina som är nu? Är det någon som verkligen kan belägga att den här kuppen var liksom en legitim historia som inte var alls påverkad av utländska influenser? och Hoppa inte hoppade runt någon fet padda där och dela ut bullar och skräckfuck EU. Och på telefon och, och sånt. Det var ingen sån alltså. Mm. Och hon med Brookings där. Som förresten använder då han... Eller anställde han... Eh, Stilkillen där liksom. Ja. Ah. Pissing. Ja, ah, och så vidare. Mm, Pissgate. Ja, mm. Ah, just det. Rasha, rasha, rasha. Ah. Putin, Putin, Putin. Mm. Konstigt alltså. Ja, 14 var det, va? Var det? Mm. Majdan 14. Ja. Då pågick Syrien. Det var inte nåt tjatter. Det skulle inte vara någon gasledning från Qatar där också? Ja, den gick inte. Nej. nej, just det. Det gjorde inte det. Nej, nej det gjorde inte det. Bashar al assad sa nej. Han hade en plan som han fått som krem som hade fått den av Kassim Soleimani. Mm. Men då är ju baka tio alltså. Mm. Men då andra sidan så hade det pågått lite grann i andra sammanhang redan. Mm. Ja, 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 ja. Och licenstillverkning äh, inom det militärindustriella komplexet då. Är antingen det så sådana här remote operated vehicles eller... Mm. Alltså drönare. Mm. Undervattensdrönare till exempel. Då. Ja, licenstillverkning. 1919 då, så tillverkade då Bofors vapen på licens mot Krupp. Mm. 36 så fick det svenska Aroplan en tysk Junkerbombare i sin nya logotyp. För det var ett nytt bolag som just hade skapats. Det där med kanonerna, ja, Jag gick inte längre. Nej, det bar inte vatten helt enkelt. Nej, det gör inte det. Ja, ja, hur som helst. Sergej Lavrov vill ju som bekant gärna ha, jag på sjunga där, alltså ha dokumentationen av övervakningen som Sverige och Danmark har i sina ekonomiska zoner då angående det här lilla fallissemanget eller, ja. Den lilla malören med, med Nord Stream alltså. Och eh, då har ju de en fantastisk då, övervakning på det här naturligtvis. Mm. Så är det ju. Och det är deras ekonomiska zon. Så det kan man väl tänka sig sådär. Ah. Ah, ja, det kan man ju tänka sig då. Och eh, det där är någonting som Sergei Lavrov vill ha del av då det här övervakningsmaterialet. Så han undrar ju lite i det där. Och det, det kan man ju faktiskt förstå det här. Och Ryssland har givetvis ingen egen installerad övervakningsutrustning i den här anläggningen alltså. Den är så billig så man har tänkt inte på det helt enkelt. Och... Ja, och, och man har ju därför inte heller spelat byxorna av den djupa staten i med det här. Det som händer nu alltså. Det, det är faktiskt... Och, och den djupa statens paladiner de har ju verkligen kunnat göra ett jävligt mycket åt det här hela tiden. De har liksom inte suttit fast i det här... Och just i den här ledningsfrågan kan man väl säga så här, har de varit fast ett bra tag alltså. Kan man nog påstå. Mm. Man skulle kunna säga att de smusslat dit grejer under ja, ett tag helt enkelt. Mm. Och vem fan vet alltså. Det här med Estonias förlisningsplats till exempel och dykförbudet. Varför i helvete? Och så vidare. Mm. Ja, ja. Ja, ja. Som sagt. Mm. Det är ju lite lustigt i alla fall. Alltså. Sådär. Det måste man ju säga. Och ja, det var liksom inte längre dags att spela det där. Men en del saker var det dags för också. Så, I USA har då historiskt sett ansett då Nord Stream pipeline som en förlängning av ryskt inflytande över Europa genom Tyskland. 2014 sa Condoleezza Rice så här, alltså, alltså USAs tidigare lite lätt hökaktiga utrikesminister öppet då, att USA försökte minska Europas beroende av rysk, ryska energiplattformar och öka deras beroende av amerikanska, det vill säga lite i linje med NATO-doktrinen, det vill säga att ja, hålla Ryssland ute för att kunna hålla Tyskland nere då och USA inne då i det här. Ja, så, och det blir lite löjligt kanske kan man ju tycka, men ändå. Så ja, år 2015 så var det en övning då i anslutning till Nord Streams ledningar och som av en händelse då så var det en sån här, ja, drönare då, remote operated vehicle då, som man tappade bort då, det vill säga någon hade klippt av den här styrvajern alltså. Eller styrvajern, styrtråden då. Ledningen då. Och det där är ju eh, lite konstigt faktiskt. Undrar vem det var liksom. Det där är ju liksom dyrbara grejer på det viset. Så det, det är liksom rätt så, så rigorösa system ja, det där överhuvudtaget alltså. Och, och ja. Man tappade kontrollen över den där, skulle man kunna säga, av en annan anledning. Och, och hur som helst så kunde den här fula fisken då, eh, den laddade då med sprängmedel, bärgas och desarmeras av den svenska marinen då, till skytteblås och sådana grejer, men då kommer jag tillbaka till det här. Eh, Gazprom hade alltså dessförinnan öppet deklarerat att de hade för avsikt att, som varje år, in, inspektera linjedragningen för att säkerställa driften. då. Så... så Ja, för det här ska bli tydligt att 2015 träffade den årliga rutinmässiga undervattensundersökningen av Nord Stream, 1-rörledningarna på ett fjärrstridt fordon riggat med sprängämnen precis intill en av ledningarna inom svenskt ekonomiskt vatten. Navelkabeln, äh, navelkabeln hade kapats, drönarens nationella ursprung avslöjades aldrig. Det var nämligen alldeles på tok för tidigt ur geopolitiskt strategiska perspektiv som ska motverka den djupa staten. Det var inte läge för det då. Man var inte så dum som man började berätta om Karl där så. Alltså. Nej, men då har han sen lite större resurser. Så. Men hys ingen som helst oro för att det på något enda vis saknas dokumentation och verifikat i den här saken. Det är helt säkert så att det finns en massa sådana här inkörda under så gott det går. Mm. Det kan man nog utgå ifrån. Alltså det här är ju egentligen då desarmeringsutrustning då, kan man kalla det för då, man ska röja miner och sådana här grejer då. Och det är lite omodernt med minsvepare och sånt där på det viset, alltså, när med parabaner och grejer. Så, så det, det, det var lite förr då helt enkelt. Men, men nu, nu så har man de här då så kan man då, och behöver man inte ha en massa folk i vatten och sådana där grejer, för det är ju inte så bra alls när det smäller. Faktiskt. Och någon... Gång så kommer det här att, så att säga, komma fram. Och den här någon gång då, den verkar inte vara så där in i helvete långt bort just nu. alltså. Det kan man väl eh, faktiskt säga. Alltså. Och, och man måste spela det här i tid. Och, och det här är alltså 15 då, alltså. Och, och 14, så säger Condoleezza Rice det där. 14 börjar Majdan. 14. Den handlade det om gas från Qatar upp genom Syrien. Ja. Det verkar som någon fick byta spelinriktning där. Det var inte de som motverkade den djupa staten. det verkar vara några andra. De hamnar liksom på reträtt. Ja. Kan det ha varit så att Recep Tayyip Erdogan hade kontakt med Vladimir Putin redan tidigare i den delen. I den meningen som alltså, man säger. Gick det inte väldigt snabbt mellan att... Det här misslyckade statskuppsförsöket till att han fick köpa S4 som ett strategiskt vapensystem sådär. Det gick ju fort. Vilka kompisar, vilka... det blommade verkligen. Ja, de dansade inte i alla fall, det gjorde de inte. Det kommer inte jag ihåg. Äh, äh. Ja, ja, det var lite lustigt alltså. Ja, den Stockholmsbyråkratiska spinnmaskinen gick i alla fall igång på fullvarv då, som den värsta spinningen, det var en sån här vävmaskin, alltså för det som inte orkade googla. Ja, och den spydde ur sig olika modeller av följande litania. Det stavas med TH, alltså det vet jag, även fast jag lätt blir det på min Facebook-sida. Mm. Den svenska militären har framgångsrikt röjt ett fjärrstyrt fordon, en drönare, riggat med sprängämnen som hittas nära linje 2 i Nordsrims naturgasledningssystem till havs. Fordonet upptäcktes då av en rutinundersökning som en del av den årliga integritetsbedömningen av Nord pipeline. Alltså. Eftersom det var inom den svenska exklusiva ekonomiska zonen, EEZ, cirka 120 kilometer från ön Gotland, uppmanade Sverige sina väpnade styrkor att ta bort och slutligen desarmera föremålet. Ja. Drönarens nationella identitet har inte frihet än så länge fortfarande, alltså, eftersom många länder använder Unmanned underwater vehicles då, och eh, liknande konstruktioner då, säger då, Jesper Stolpe, för, för den tiden, alltså då, 15 alltså. Svenska försvarets talesman. Eh, för att förstöra en undervattensledning krävs dock mer än en sån här ROV-drönare levererad och utformad laddning. Då. Alltså, det går inte att bara spränga på ett ställe, det måste spränga på många ställen alltså, för att det här ska bli någon finess. Mm. Det är ju bara det. Och som sagt, Vladimir Putin han kan ju säga att han kan börja köra direkt han. Mm. Det verkar konstigt. Uh. Kanske man såg det här för länge sedan då senast. 14.15 i alla fall. Mm. 14 var ju Rice på hugget liksom. Ja, mm. uh, Det var hon ju. Yeah. Så där måste man nog <laughs> misstänka att och, och man kanske har liksom vaktat lite på det där kanske. Uh. Sådär. Jag vet inte. Här kan det vara dubbelspel på insidan av den på staten. Så det räcker och blir över faktiskt. Det är helt säkert. Och ja... Det är en fantastisk möjlighet som alla nu vet alltså. Och det här säger det nuvarande att, eh, USAs utrikesminister Antony Blinken då, i fredags då. Och, och med hänvisning till sabotage mot Stream 2 och hur Europa nu kan flytta från Moskva till Washington för sin gasförsörjning. Det här var alltså bara några dagar sedan alltså. Mm. Men det hänger fan inte ihop alltså. Det gör det inte. Och by the way då. Eh, ja, den 7 februari 2022 säger president Biden att om Ryssland invaderar så kommer det ett par veckor innan då, ja eh, det sker den 22 februari, då kommer det inte längre att finnas en Nord Stream 2. Vi kommer ju få ett slut på det, säger då Biden då den 7 februari. Eh, ja reporten frågar men hur, hur kommer ni att göra det här då, då exakt? Eftersom projektet är ju alltså under tysk kontroll och Biden säger bara jag lovar det, vi kommer att göra det. Ja, ja vad ska man säga? inte det speciellt? Men ingenting av det här sitter ihop. Vad synd. Mm. Och det, är en, det är ingen stor bild, det är ingen klar optik i det här heller. Och idag träffas de i Astana, de två terroristälskarna. Vladimir Putin och Recep Tayyip Erdogan. Och dessutom har de samma förmål för sin kärleksömma låga. Det är lilla, men moraliskt lösaktiga stycket Svea. Mm. Ja, det är... det är kärlek det. Mm. <laughs> ja, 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 ja. Och som sagt, det här med den här drönarnas nationalitet, är fullkomligt ointressant. Det, det är precis som i Robot 70. Ja. Man kan väl, man lägger väl ut den där tillverkningen, om vapnet ska säljas svart till miliser och så vidare, upprorsfolk i största allmänhet och så. Mm. Djupa statens-ponsrade i synnerhet, med andra ord bara. Ja. Ja, men då är det väl inget praktiskt att köra dem där hemifrån. Det är bara nu är man väl så lata så man orkar inte ens... ...prassla med det där längre. Man kontrollerar ju hela kedjan så det är ju liksom bara att köra. Men, men om vi säger hypotetiskt att det var lite mer noga för kanske där på 40-50-talet. Alla var inte riktigt lika jävla nedkörda då. Mm. Ja. Som sagt. Det här med att tillverka på licens, det började man med för länge, länge, länge länge sedan. Mm. Och dessutom höll man ju på med det här med materialrätten då också, för säkerhets skull. Ja. ja under en Padel är varumärkes... Jo, det är det va förresten? inte det ikea ägde, just så var det. Jag glömde bort det. Alltså. Ja, ja, Moderaterna hade ett extra gruppmöte en halvtimme före Kristerssons rapport och det talmannen. Och, och det här kommer då att... Eh, leda till att Kristersson begär, begär lite anstånd till fredag där och sen hinner det hända en massa saker och då vet inte vi riktigt vilken tågordning det här går. Men den som, den som inte ser mönstret i det här, vad som ska till, och då... Jag blir lite hoppfull ändå, alltså, att det ska bli en sån här äh, riktigt fet jävla smäll över Östersjön, alltså. <laughs> ja. Så han sprider sig som en löpeld i landet alltså. Svensken kryper upp. <laughs> Mando, Modo, mors män ger plats för pappa liksom. In under bordet och suger på tummen i fosterställning. <laughs> mm, det blir jävligt bra alltså, faktiskt. Ja. Och, ja, vad ska vi säga? <laughs> <laughs> det här med Ukrainas fredsplan och så vidare. Ja, det där är ju speciellt. Och eh, Elon Musk förnekar i alla fall att han har pratat med Putin innan han twittrar om det här med Ukrainas fredsplan. Och Det här med Ukrainas fredsplan kan man väl säga nu är väl nog lite av en överspelad möjlighet. För det blir ju ofta så i det här att det är liksom det är strategiskt planerat för ett utfall som i sin tur kan leda till två olika Vägboll, alltså. Och då, då får man ju liksom konstatera att det blir liksom den här... här ja, det här med beslutsbuskarna som man tyckte var så viktiga på universitetet. Då. Mm. Hur många val och så här. Ja. Mm. Och det där är nog lite så där... bra och minnas lite av det, alltså inte kanske just de här de matriserna. Men här kan man väl eh, säga så här, det har nog varit meningen, hade, hade det gått lättare så hade det varit bättre, går det inte riktigt lätt och spelar det egentligen ingen roll, för det blir samma sak på slutet, det tar bara lite längre tid. Så. Och hela tiden med det i åtanke, att det ska vara en hög verklighetsgrad på insatsen, det vill säga att det ska vara så lite lidande som bara är möjligt. Det finns inget självändamål i lidandet så. Det ska skapa den visdom som behövs och allt annat får man ta sen helt enkelt. Ja, och ja, som sagt, Musk har ju vad han uppfattar, eller säger sig, uttrycker sig uppfattar i alla fall ens en, ett ställningstagande till det här som inte exakt är vad Ägare direktiv, styr opinionsbildningsmedier i övrigt håller sig med eller så, hur vi ska uttrycka det. Och ja, och han blir ju fördömd då av Gud och hela världen och ukrainska tjänstemän och diplomater och så vidare och så vidare. Och ja, det är Uppenbart att det här spetsar till sig nu. Ordentligt alltså. Faktiskt. Det är det ju. Och som sagt, den ryska oljepipeline till Tyskland då har blivit lite otät helt enkelt. Och någonstans i anslutning till Polen då. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är mycket som ska exponeras på en gång här nu och, och det är väl eh, lite halvtveksamt eh, det här med, med alla de här pedofilgrejerna som kommer in då. Och det, det är ju jävligt absolut men om man, nu får man liksom börja tänka efter vad är viktigt här nu. Är covid jävligt viktigt i sammanhanget om vi pratar mutual assured destruction? Är det liksom någonting som ens räcker upp till skoskaften? Ens? Nej, det gör ju alltså inte ens. Eh, är övergrepp på barn någonting som räcker upp till skoskaften? Nej, för alla barn är ändå döda inom ramen för Mutual Assured Destruction, så det kan det inte heller vara. Det handlar liksom... Det handlar bara om att vara rationell i det sammanhanget. Det är tråkigt men det måste ju vara bättre att några överlever än att inga överlever i alla fall. Blir de här utsatta för övergrepp då ska hela mänskligheten dö eller? Det är ju valet. Det, det, ibland måste man liksom vara lite... Ja, så att säga, krass i den meningen. Det är ju så. Och det är nog inte så att man måste dra ut det här till ytterligheterna för folk har så jävla lätt att ställa in sig så i tanken. Därför behövs de här ytterligheterna, därför behövs det dras upp på tå så mycket. Folk kan inte föreställa sig att de inte har begripit så mycket som de tror att de begriper. Det är bara så. Ja, och det här med covid och Pfizer och hej och hå nu. Det, när vi är inne på, på liksom, alltså terrorbalansen. Jag menar, då är liksom, det, det är inte bara intellektuellt dött alltså att hålla på och chatta om det där. Och, och det är ju, att, att det överhuvudtaget finns. Det är ju för att människor är disponerade på så vis. Psykosocialt. Att de greppar gärna i... greppar gärna de hand om de når runt helt enkelt. Så. Mm. För då blir deras grepp starkare. Då slipper de byta grepp helt enkelt. Jaha. Sverige förbjöd att tillåta Ryssland att utreda sabotage i Östersjön. Vad skulle det kanske vara implicerat då på något vis att Sverige är tvingade på något sätt att spela ett spel som gör att den här själva konflikten med Ryssland trappas upp. Skulle det kunna passa in i ett mönster av det här? och Vi kan inte hoppas det smäller som fan över. Och det behöver ju inte bli några skador alls i princip på det alltså. Nej. Men det kommer ju bli en minnesbeta som inte duger alltså. Mm. Att man tar upp det i Svenska Dagbladet som ett möjligt alternativ. När det gäller det här. Ja. Med och terrorbalans scenariet där. Och varenda gatsten. Ja. Hela New York är ett möjligt mål. Va? Mm. Ja, jag vet inte. Kan det vara så? Flaggar man upp för det här? Då? Blir det mer? Det blir inte det. Nej. Och, och ja. Som sagt. Det här är ju en situation som vi aldrig har befunnit oss i som människa, betraktat som varelse. Och Sverige förbjöds alltså det här. Och, och, ja, och Sverige ska med i NATO säger man här då. Och det, det vet ni i Balt News. Och, och det kan man väl säga så här, det kanske inte är så. Ändå. Fast det, kan, det beror ju på lite grann det där. Men då, då är det ovillkorligt så att om Sverige blir angripet då, så måste då... Mm. Men det är frågan om vad blir nästa möjliga vägval då, då? I det här. Att vi har med terrorism att göra, att vi kommer att ha med Ukraina att göra, att vi kommer att ha med NATO att göra. Allt det här är ju givna grejer nu. Alltså givna ingångsvärden i det här. De parametrarna sitter så att säga. Mm. Och vad ska vi komma åt för någonting i det här då? Ja, vi ska till de här globalisterna, den här globalistfamiljen och det kluster som finns ja, i och anslutning till Investor. Mm. Axelsson och Jonsson lär åka med på en sväng. Ikea åker givetvis med. på Lundin, Lundin åker med. Det är dit vi ska på slutet liksom. Mm. Telekominfrastrukturen är naturligtvis... Kraftförsörjningen är naturligtvis... Mm. Bankerna är naturligtvis... Mm. Bonnesen är naturligtvis... Mm. Och så vidare. Mm. scenen är vad den är. Mm. Att eh, nederländska försvarsministrar pratar svenska. Eh, ja, Det gör ju förresten de här irakiska också, va, försvarsministrarna. Ja, det är lite olika försvarsministrar som pratar svenska och, och så. Eh. Undrar om det här hänger ihop egentligen, det minsta? Utrikesministrar, har sådana någonting med utrikesdepartement att göra? Har utrikesdepartement någonting med underrättelsetjänster att göra? Har underrättelsetjänster någonting med telekommunikation att göra? Eller? Jaha, så det sitter liksom ihop allt det där då? Mm... Kan, om man ska förstå det här, kan man förstå en sån här liten del då så här? Så kanske? Eller? Så? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Ja, det, det är liksom jättekonstigt det här alltså. Eller så är, börjar det bli riktigt klart. Jag vet inte faktiskt. Och... Eh, mm, lustigt och... Eh, våra medier, de beter sig inte de lite konstigt? Jo, det gör de faktiskt. Det är jättekonstigt. Och CNN beter sig jättekonstigt. Det är någon strategisk partner med de här Expressen? Jag tror vi har kört det där liksom. Och, och eftersom man börjar sparka massa folk på CNN, kan det... Är det om man gör det av strategiska skäl kanske? Därför att... Uh, på något vis verkar det här kunna slå rakt åt helvete och antingen ska man lägga ner det där företaget så, så måste man göra någonting jättedramatiskt. Så måste man göra sig av med de där då. då. Mm. Så det måste man nog göra. Mm. Annars kan man lägga ner på en gång. Man behöver inte... Mm. Jag vet inte. Faktiskt. Jaha och ryska beskedet då. Ökar man, nu ökar man samarbetet med Nordkorea och Ja, man säger att man har gemensamma planer där med Kim Jong-Un och, och det låter väl faktiskt som fina fisken. Mm. Har Sverige något med Nordkorea att göra? Det blir mycket retoriskt nu här, men det är liksom bara för att påminna hela tiden nu, för det är ju det det här handlar om. Det handlar ju om att vidga perspektiven här hela tiden för att kunna korstabulera. Alltså att bara sitta och prata om covid, det blir värt ingenting för när det visar sig att det är en jävla löjlig fråga i det stora hela. Eh, ja, och, och att bara prata om 5G-strålning i en strålande miljö som eh, efter ett eh, en kärnvapenattack som blivit Det också verkar lite fånigt då sådär. Och, och, men och det här är ju liksom en sån här folksjukdom som, som så att säga, råder i västvärlden. Att i mitt perspektiv är det bättre och mer intressanta helt enkelt och mer avgörande för hela utvecklingen. Alltså, man, om man så sprängde hela planeten åt helvete skulle några fortfarande säga att det, vi måste tänka på miljön alltså. Så skit det där med de där jävla vapnen. Så, mm. det är lite baklänge skulle man nog kunna säga, och utan att vara lite, ja, yvig. Ja, ja, Så det kan man nog säga ändå. Sådär, och eh, ja, EU-kommissionen sa att Turkiets anslutningsförhandlingar med Europa, Europeiska eh, unionen befinner sig i dödläge och jag vet det inte, det, vänta nu här. Nu ska vi se här. Det här rapporteras av tidningen Välts med hänvisning till en rapport som står till dess förfogande om framstegen för länder som vill ansluta sig till, Europe till Europeiska Unionen. Enligt henne är rapporten om Turkiet mycket kritisk. Mm. Kanske det kan, man kan göra lite liksom chinksa för tjingse där. Lite byteshandel kanske. Vad är det för växelkurs på ett EU-medlemskap för Turkiet. Och ett svenskt NATO-medlemskap. Är det rätt eller? Eller är det värt ett halvt Sverige bara? I NATO eller? Hur är det där egentligen? Ja. ja. men vore inte det lite sådär dråpligt? Kanske någon skulle fatta att det här är nog inte riktigt vad man utger för. Det här verkar vara något helt annat. Det är ju rena jävla komedin. En parodi som Jarl Kulle sa i Sommarnattens leende där. Mm. Det var inte han som sa det. var ju advokat Egerman som sa det förresten. Mm. Så var det ja. Till Mademoiselle Armfelt. Ja, ah, ja. Så var det jag. <laughs> ja. Och i Kalkutta då så är det väl lite så här, apropå åtalet om utbrott mot en före detta VD för det kommunala bolaget Skifu i Sundsvall, så gör en, visar en ny internkontroll att 1080 av de 7300 medarbetarna inom Sundsvalls kommuns, kommun finns registrerade i aktiva bolag i Bolagsverkets register. Men, men merparten är inte anmälda och godkända hos arbetsgivaren. Ja... Ja, det är ju ett problem då, om de inte är godkända här arbetsgivaren. Det kan man kanske säga är möjligt. Men, men ingen är ju så jävla dum som man gör på det viset va, i de sammanhangen. Utan de här bolagen hamnar ju naturligtvis på någon nära anhörig eller motsvarande sådär. Ja. Eller en bolagsstruktur som kanske inte spelar så stor roll. Mm. Till exempel. Fast när det, där, det blir ju lite grann som det här med, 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 med smugglingarna och det där och Ikea och Hennes och Maurits och Tullverket och... Ja, det svenska rättssystemet kan man ju säga egentligen. Mm. Det blir ju lite sådär. Mm. Det blir nog rätt så öppet på slutet där. Och det här med det där med de här skidbyggen eller ja, fjällstugeprylarna. Det är liksom inget... Det är jättediskret alltså. Det är verkligen jättediskret. Det får man ju säga. Ja, det är fantastiskt. Jaha, och eh, vad ska vi säga? Chef på Akademiska sjukhuset fick pengar vid, med, vid miljonaffär med Canon. Och, och, ja, jag vet inte exakt alltså, SVT. Men så kan det ju inte vara. Naturligtvis, för då hade ju någon... Hur kunde det gå till så då? Och, och ja, kan ni få in? Det var, gällde den avancerade röntgenapparat till Akademiska sjukhuset Uppsala. Det begärde den dåvarande verksamhetschefen att leverantören Canon skulle betala ut 200 000 kronor till hans privata konto. När det inte gick att lösa tecknades ett konsultavtal med Canon värt 200 000 kronor. Det kan Uppdrag granskning avslöja och de kan inte avslöja ett jävla skit annat än det de är åtsagda att avslöja för de är ren jävla institution och ingenting annat. om Alltså nej, nej, nej nej alltså. och ja det, det, det är ju liksom eh, lite sådär halvlarvigt här. Och, och är det så att Stockholmsbyråkratin som där är geofensad bortom... Så, alltså, som i Sundsvall kanske ett tag. För det framgår det ganska tydligt att det måste nog vara så ändå här alltså. Mm. Hur har det där gått till egentligen? Ja, jag vet inte. Faktiskt konstigt som fan är det. Ja, och... Eh, Ja, det här med Pfizer och så vidare i det här. Det, det må ju bli hur uppenbart som helst att det här är blåsning. Men, men det är inte ens värt att lägga energi på nu. För nu är det liksom insatserna uppe på en nivå där de här pengarna ingår ju där så att säga. Det, det är ingenting alltså. Nu får man hålla sig till vad som så att säga verkligen betyder någonting då. Ja, och många är ju lite sådär stressade och på tå nu och det måste vara så helt enkelt. och Meta ligger då på Rysslands terrorlista tillsammans med Sverige då som medverkar i Ukraina och har medverkat i evigheter och medverkar i det här sabotaget på Östersjöns botten. Mm. I en eller annan omfattning så är det ju så naturligtvis. Huruvida man har köpslaget i det här då, eller kohandlat, eller dagtingat kanske vi ska säga, i den här frågan alltså med insatserna. Man är, får inte säga ja till ryssarna i det här. Nej, det får man inte göra. Nej. Nej, mm. alltså man måste medverka till eskaleringen av situationen. Mm. Optiken måste spelas ut. Ovillkorligen. Det handlar om Individen. Det handlar om människors förståelse, deras medvetna medvetenhet. Det är det det här handlar om. Det handlar inte om det här andra som vi ser. Det är bara verktyg för att skapa det här medvetna medvetande som leder till att individen utvecklas, förändras. För bara då kan samhället utvecklas och förändras till någonting vi önskar. Ja, och som sagt, Rysslands seger blir NATOs förlust, säger Stoltenberg. Som, ja, Det, det är liksom inte mycket att, att be för egentligen, i den, i den meningen. Och, Ja, som sagt, mycket speciellt alltså. Och eh, ja, NATO som sagt förlorade den drönare där. Säger man att det är NATO, men som sagt vem som har den där, det är ju vad det är nu helt enkelt. Det får man nog säga. Och vi får väl se när ränderna går ur Sundsvall då. och. Eh, som av en händelse fick man ju då alla sådana här cykelbanasträck och sen det blev väldigt krokiga och såg ut att vara ritade på fyllan, milt uttryckt. Någon måste ha gjort det med flit och nu måste man tvätta bort ränderna. Så <går> nu ska man göra sneda och krokiga samt ojämna. Nu ska de vita linjerna som blivit en riksnyhet, nu ska de bort, säger man då. Så här, okay. <går> Vi får se hur det blir med det helt enkelt. Det, det går nog inte så lätt faktiskt, det, det vill jag nog påstå. Alltså. Det, det, det känns inte så där. Det ja, de var ja, det var 23 år sedan då. Det är den 12.e i tionde idag. Det glömde jag att säga faktiskt. Som, ja, 23 år sedan igår då. då så, ja. Sagan om ringen, trilogin då. Ja, 99. Det är en stund sedan alltså. 23 år sedan alltså. Ja, tänk vad tiden går man har roligt. Ja, märkligt faktiskt. Och som sagt man publicerade Navy Military Report och sånt där som som, som en del tycker är roligt att titta på sådär som jag kanske. Så, så har man faktiskt någon sån här ubåt med två stycken såna här mindre ubåtar fästade på kroppen. Eller, Ytterskrovet där. Mm. Det där är ju konstigt. Ja. Det där är ju Det där måste man tänka på. Kan man hålla på så där? vilken sabotage det kan äga rum egentligen. Mm. Sådär. Ja, men, men som sagt det är tur då att eh, man inte från rysk sida ha, har liksom bevakningsutrustning på det här, för det skulle ju bli väldigt tokigt då, med, med tiden och sådär. Och Edsvurna vittnesmål i Sverige syftar alltså till att kunna förmedla lögn med hjälp av sanning. Det är ju vad det här handlar om. Så där. Och, och Det är lite udda. Och eh, ja, man är förbannad i amerikanska kongressen då, eller Demokraterna, är det rättare sagt, både i Senat och Kongress, på det här med Saudi och MBS. Men det, jag vet inte mycket som ligger i det där att man, man börjar på något vis uh, fatta att han håller med Donald Trump fortfarande på något vis. Alltså. Mm. Men det är ju ett dilemma här med Saudi och olja och så här. Mm. Och USA. Och det har med amerikanska statsobligationer att göra. Och vadå, oroa sig för dollarn var ju väl ett tema i den här terrorbalansartikeln som vi läste högt va? Det var väl ett tema. Oroa sig för dollarn, varför då? Jag var säg som att eh, Saudiarabien är det enda landet på planeten som inte behöver redovisa sitt innehav av amerikanska statsobligationer. Det innebär ju då per definition att om man inte reviderar Federal Reserve så kan ju de ägnas sig åt att skapa hur mycket statsobligationer som helst. Mm. Undrar varför man aldrig reviderar Fed för? Undrar om det skulle påverka förtroendet för dollarvalutan? Jag vet inte exakt, men eftersom jag är i princip ensam om på att tjata om det så eh, spelar det förmodligen ingen roll faktiskt. Ja, ja, vi får väl se. Vi får väl se. Det kommer att visa sig. Och Tänk om det skulle vara skuldmättat ovanpå det. alltså oj, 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 oj Vojne, vojne, vojne. I samma anda då naturligtvis det här med likviditetsförsörjningen. Och, eh, ja, det här nitt, eller 2008 där och 9 Handelsbanken hade en kreditlina. Eller en kreditfacilitet. då ja, ah, ah. Ja men det är väl den här advokaten för... Ja men... Ja, inte, han, inte han i sfärerna runt den här hm H&amp... Han brukar snacka om kreditfaciliteter vill jag minnas. Ja, ja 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 ja... Han verkar snacka så mycket ändå alltså. Ja... Och eh, när marknaderna slutar ha panik. Det är när centralbanker börjar få panik. Mm. Så är det ju. Mm. Då De måste det bli räddningsaktioner av bankerna. Mm. Det får inte bli ja, olyckliga signaler till marknaden. Det vill säga förtroende, raserande signal. Det får inte bli. Han sa väl det, Ingves? Jag vet inte om jag vet fan inte om det här sitter ihop ens. Alltså. Det, det är ju jättekonstigt alltså. Ja, det är jättemärkligt alltså. Och som sagt, det här med de här gamla strukturerna och IG Farben och så vidare. Ja, det är lite sött. Och ja, fel att stänga kärnkraften som sagt. Greta Thunberg, det är fantastiskt. Och det här med utvecklingen i Ukraina och ja... Vad som sker militärt och vad som måste ske. Vad som ligger i pipen om ingenting annat sker så att säga. Och, och någon kommer på idén om att jag tänkte lite fel. Och det är bättre om jag tänker så här. Någon som reviderar sin uppfattning. Mm. Och det är ju det man måste ju ha liksom en omfallsplanering för den händelsen av att det faktiskt blir så också. Då måste man vara beredd att avbryta. Då kan man inte bara fortsätta att köra. Det är till exempel så att ryssarna flaggar upp för ja, en insats då enligt vad man då från väst hävdar var fallet från början. Det, det är ju självklart att det måste man göra nu oavsett vad som händer egentligen. Till slut måste ju det ukrainska folket resa Så De kan ju liksom inte Ja, hålla på så här i all oändlighet. Det går inte så bra för dem själva. Det måste de förstå. Liksom. Då måste de ta tag i saken internt istället. Mm. så Och eh, som sagt, vem var det egentligen som gjorde det här med Nord Stream? Ledningarna? Mm. Ja, och han samlar ihop då de största styrkorna. Hittills alltså. Nu. Vladimir Putin. I, med onda ögon då naturligtvis. Ja, det är lite sådär kanske. Kan man nog säga. Och med det, kära vänner, börjar vi komma lite till slutet på det här. Och, och ja, egentligen så, så centralbankerna vill knäcka konsumenten här. Men jag vet inte, det här är ju liksom... Ja, och Kina, då dominerar världens elektrifiering i dagens PS. Nu klarar man inte av att se nu vilka medier som ägnar sig åt vilken typ av verksamhet. Och därmed räkna ut anledning till att man gör så. Sen får man ju alltid då i någon mån Skicka, skicka med då att vederbörande kanske bara är så trög i huvudet. Men det får, ska man helst inte räkna med då. I det här. Det är mycket, mycket speciellt alltså. Och eh, ja, Talsi hon lämnar partiet. Det innebär ju att man då inte tänker då spela vidare på det demokratiska partiet i den meningen i alla fall. Då är man ju så att säga, då har man ju passerat någonting när man väljer att göra så nu. Och Det här är alltså delar i de här omfallsplaneringarna hela tiden. Och <hör> Det går inte riktigt att veta om man inte sköter planeringen själv då så att säga. Men hon tycker att det här är vedervärdigt på alla sätt och vis. Och ja, Som sagt, Joe Biden fyller då 80 nästa månad. och Ja, det börjar ju bli lite sådär nu faktiskt. Uh, ja, Andreas Jarvenka säger att Stefan Ingves själv har skapat de problem han gnäller om alltså. Och, och man gör så gott man kan, säger då Cervenka, att Ingves uttrycker saken. Vilken annan misslyckad myndighetschef hade kommit undan med det här alltså? Riksbankschefen säger i en intervju med Aftonbladet att han pausade, amorteringskrav vore en olämplig åtgärd som skadar Sverige. Han har rätt. Det är klart att det är vansinne att en som lånar så mycket får hjälp så fort bostadsmarknaden börjar skaka. Regeringen kom ju till för att vi skulle låna mindre. Det är fel både ur moralisk synvinkel och bra där att han inte skrev i, utan han vi ur moralisk synvinkel och fördomssignaler de signaler det skickar att risktagare alltid räddas av staten. Eh, nu är världen inte så enkel då alltså, men eh, var det rätt att låta den amerikanska investmentbanken Lehman Brothers gå omkull? Tveklöst. Om någon spekulerar fel måste det få konsekvenser. Var det ett klokt beslut? Absolut inte. Resultatet blev den värsta finanskrisen sedan 30-talet. Så vidare. Men ja, som sagt, det här med amorteringskrav och det här med Chervenka och därmed Åsa-Nisse eller Gröna Trollet som han heter varje gång han ska sänkas. Då då. Vi får ta lite olika namn på honom. Mm. Ja, det här är speciellt nu alltså. Det har aldrig varit en sån speciell tid i människans tillvaro. Och eh, som sagt, eh, ja, Vladimir Putin avlyssnade Carl Bildt då när han mötte oppositionsledaren Alexej Navalny i Moskva, säger man då. Jag vet inte. Var det inte där, du där, var han avlyssnade, absolut alltså. Men nu var det, var ingen av dem efterlyst? Eller var det, hur var det där? En hade kanske reseförbud och fick inte vistas där uttaget. var det inte sådana där grejer och inblandade det där? Jag tror det. Jag tror det, jag tror det faktiskt. Och eh, som sagt, det är geofensat något så so in i helvete sen hur länge sedan som helst. Och, och det får man faktiskt komma ihåg här nu. Det är viktigt. Och ja, Mer stöd i Ukraina gör konflikten ännu mer smärtsam. Och Det kan man väl bara konstatera att så är det ju helt enkelt. Och eh, Ett avgörande ögonblick i konflikten ja det var ju häromdagen, då, skulle man väl kunna säga. Och eh, ja, Den här mobiliseringen som sker nu den är ju om ut i fall. Det måste drivas på. Men i och med att man kör med de här insatserna som man har gjort nu med ja, raketbeskjutningarna. Så, så innebär det att man, man visar alltså i vid första slagskede. Visar man att vi mättar sönder ert luftrumsförsvar precis hur enkelt som helst. Det i sin tur innebär ju att vi kan avgöra det här kriget på fem minuter. Och ni kan inte göra något skit åt saken och ingen annan heller. Och alla som stoppar ut näsan nu ska få se på något riktigt otrevligt. Och det är det sista de ser. Mm. Det finns liksom inte så mycket att diskutera om, men man kan inte bara säga så, utan nu måste man då så att säga, ja, den förbekämpningen är ju liksom, den är ju bara att verkställa, men så att säga, så måste man ju så att säga följa upp det med en markoffensiv då sen. I den meningen, för då kommer ju bli rätt mycket surt folk också där, så då måste man hålla dem på mattan helt enkelt. Ja. Och sen kommer det en massa annat krångel. Det här är ju ingenting man vill egentligen. Alltså absolut inte. Men frågan är då alltså hur långt det här behöver spelas. Men nu kan man väl säga så här. Nu ser det ut i alla fall att ligga i korten att den skandinaviska teatern kommer att få en mer framträdande roll i hela teaterpjäsen. Så. Mm. så är det. Så det är bra att vi inte har någon regering då. Och eh, ja... Det är ju Douglas McGregor där som är, håller i det där bra från amerikansk sida och är rätt så ja, insatta. Och när Expressen spekulerar i om moderater Kommer ut utse en NATO-minister Carl Bildt alltså, ja. Som är särskilt sändebud i Ukraina för demokrati och ekonomiutveckling tillsammans med Göran Persson och Jan Eliasson. Alltså, nu är det jävlare mig pinsamt löjligt öppet och så vidare. Och hur det här alltihop sitter ihop med Syrienkonflikten. Situationen i Mellanöstern. Terroristfrågorna. Mm, det kalla kriget. Mm, det är samma gamla vanliga. Och rekommendera gärna de här föreläsningarna som vi har på Youtube-kanalen. Till era vänner och bekanta. Det gör en jättestor skillnad verkligen. Alltså, för det allmänna medvetna medvetande i saken. Och eh, som sagt, elpriserna är väl lite eh, ja, speciella. Som sagt. Och eh, aktiekurser på Facebook. Eller Meta då blir lite konstiga om de blir terrorlistade av Ryssland. Mm. Så är det ju också. Och ja, Marcus Oskarsson får gå för vad han är. Och om Majdan-spektaklet 2014 då inte alls var ett rättsligt och juridiskt välförankrat projekt. Vad innebär då det här som vi har gått igenom idag? Ja, är det någon jävla terroristverksamhet som bedrivs där nere då egentligen? Det är som Zelensky företräder? Var det verkligen seriöst, liksom, demokratiskt genomförd? Eller hur var det? Mm. Ja, men de, de frågade de till Var det inte så att han... Jatsenjuk där... Var det inte han som tyckte att de skulle ha en statsminister som var lite mer driven internationellt? Var det inte han som föreslog Carl Bildt? Det var det va? Mm. Jag tror det var det i alla fall. Det är i alla fall någon som gjorde det, helt säkert. Och, och ja, som sagt, det här med att dunka på då, som de har gjort. Ja, det finns ju en anledning alltså. Och, och Ryssland bekräftar alltså att man gör det här. Och, och ja, Det går så långt det måste, men foten är nedställd nu, så nu är det som det är. Punkt, jävla slut. Och med det, kära vänner, så får vi tacka för den här piglördagens lilla sammankomst. Och jag hoppas att ni får en trevlig pig-lördagskväll. Och så hörs vi alltså senast nu på fredag. Men ni märker ju själva här, det kan bli, de är hur långa som helst. Det är bara att köra på vi hinner inte igenom allt ändå. Så det, ja, som sagt. Trevlig kväll på er så hörs vi senast på fredag.